Jag heter Petter Palander och jag driver Ambadoo som är en startup och sitter på Mink i Malmö. Och det vi gör är att utveckla en global självuppdaterande adressbok som egentligen har som för avsikt att underlätta kommunikationen och relationer mellan människor. Thoughtmail är tänkt som en mötesplats för kreativa och innovativa. Och tänkt att vara den här samlingsplatsen för de olika. Där man kan träffa över gränser. Och där vem som helst egentligen kan gå fram och prata med en kreatör. Och där man kan skapa nya konstellationer. Det är också tänkt att vara ett återkommande event där man visar upp det senaste i denna regionen. Ja, ett av projekten är Recognizer som är ett samarbete mellan Polarose och Tut. Och som egentligen handlar om ansiktsigenkänning och där man kan lägga till människors profiler mot ett ansikte och genom bara hålla upp en telefon eller en kamera mot en person så kan du få upp deras Facebook-profil och så vidare. Och det andra projektet är en RepRap som egentligen det är en sån här do-it-yourself-projekt som är en robot som faktiskt kan bygga sig själv. Och det innebär i princip att man kan att man blir sin egen producent av saker. Vi kör den 14 maj på Inkonst i Malmö. Och det är en samproduktion med TEDx Öresund och en klubb som heter Win-Win Total. Och det blir alltså en hel dag från 10 på morgonen till, ja, vad blir det, 3 på natten. Så det blir en lång dag. Alltså framförallt tycker jag det handlar om, som jag nämnde innan, att man blir sin egen producent. Att man går från, liksom innan så var det väldigt dyrt att producera. Det krävdes dyra maskiner, dyra kameror, allting. Idag kan du i princip göra allting själv. Man kan bygga en egen mobiltelefon, till och med. Och det tycker jag är fascinerande för att det innebär att vi får en mycket större variation.